berätta lite mer om dig själv? Vad har du med gjort för filmer? Hur länge har du hållit på i filmbranschen? Jag har hållit på ganska länge faktiskt. När jag var 17 år så bestämde jag mig för att jag skulle göra film. Och nu är jag 40. Så det har tagit, för mig har det tagit väldigt lång tid. Och jag har jobbat jättemycket. Jag har jobbat som assistent och jag har gått på Stockholms filmskola. Jag har gått på Dramatiska institutet som jag sökte 3 gånger innan jag kom in. Det tog mig 6 år att komma in där. För er som har sådana planer så kan det ta tid ibland. Man måste vara envis. Och sen så efter filmskolan så gjorde jag en kortfilm som heter Födelsedagar och andra katastrofer som de fick syn på i USA. Jag skulle göra min första långfilm där, men det hände aldrig tyvärr. Alltså jag bodde i USA i 2 år och jobbade på ett filmbolag. Och sen har jag gjort Brandvägg, Wallander med Rolf Lassgård och andra tv-serier och novellfilmer. Okej, okay. Det var ganska mycket. Ja. Vad var det som gjorde att du valde att göra film av just den här boken? Var det något speciellt som fångade dig? Jag läste boken precis när jag hade fått Augustpriset och jag tyckte otroligt mycket om boken. Jag tror aldrig jag har gråtit så mycket när jag läste en bok. Och jag har själv förlorat väldigt nära personer i mitt liv. Så att, och sen har jag också vuxit upp med en pappa som har varit alkoholist. Så jag tror att mycket kunde jag känna igen mig i den här boken, att leva i 2 världar. Där man hade en jättestor hemlighet. Så att jag älskade boken och blev helt besatt och ringde till Johanna och lyckades övertyga henne om att det var jag som skulle få göra film på boken. Ja, hur tyckte du att filmen har tagits emot? Alltså budskapet som du ville få fram, har det, alltså, tycker du att det gått bra med det? Eller? Jag tror det, det känns så i alla fall. Det känns som att, jag menar, boken var ju väldigt populär och det var ingenting som jag tänkte på när jag skulle göra filmen, för då hade jag nog fått sån himla prestationsångest så att jag försökte låta bli att tänka på det, utan för mig var det viktigaste att Johanna Tudell, bokförfattaren, var nöjd och det är hon. Så att på så vis känner jag att jag har lyckats och sen så har jag fått mycket respons från både vuxna och barn som tycker jättemycket om filmen och ungdomar såklart. Hur många inspelningsdagar hade vi? Vi filmade i 2 månader i Trollhättan och grejen var att för att man skulle känna att det var ett långt tidsförlopp så var vi tvungna att få med att det var snö och att det var liksom, och vi filmade april-maj och då fanns det knappt någon snö kvar. Jag menar, vi inte där nere i Trollhättan, så att vi fick springa och jaga snö från ishallarna och lägga ut. Vad var det roligaste och det svåraste med det här projektet? Det svåraste var att få till manuset, för att vi kunde inte följa boken som man hade. Jag menar, det var mycket som jag var tvungen att stryka och ta bort karaktärer, därför att bok är bok och film är film och det är 2 olika saker. Och i en bok kan man visa vad en karaktär tänker och känner, men på en film så kan man bara visa det genom att visa vad personen gör. Så manuset var nog absolut det svåraste. Och sen självklart castingen, att hitta de här unga tjejerna som jag ville skulle vara den ålder som de var på riktigt. Alltså att det var inga skådespelare utan det var amatörer. Det tog några månader att hitta dem. Hur har det gått med själva ursprungsberättelsen? Hur var det att sålla bort grejer och vad ska man ha och vad ska man inte ha? Vad ska man ta undan? Alltså det tog tid att hitta rätt. Och för mig var det så otroligt viktigt att filmen skulle vara både rolig och sorglig. Alltså att det är då man blir mest berörd, tänker jag, om man först får sitta och skratta och sen helt plötsligt så slår det till. Men om det bara är sorgligt hela tiden, då är det inte sorgligt, då blir det bara tråkigt. Och boken är sånt, den är väldigt lättsam, men ändå berättar den någonting jättestarkt. Så att man är som en berg- och dalbana, och det var målet med filmen, men det tog tid att få till det. Har du någon favoritkaraktär i filmen som du tycker mycket om? Ja, jag tycker jättemycket om Ullis. Jag tycker, alltså Ullis älskar jag i boken och i filmen också, absolut. Och sen tycker jag, men hon är en sån där vän, den där fantasin man hade när man var liten. Den där vännen man önskade att man hade haft, som man inte alltid hade. Och sen tyckte jag väldigt mycket om morfar som jag tyvärr var tvungen att ta bort. Han tyckte jag väldigt mycket om i boken. Alltså, har du något tips till alla unga filmare som är på väg in i filmbranschen? Något speciellt man ska tänka på? Ja, först och främst ska man veta att det kan ta väldigt tid och att det är väldigt svårt. Men att
så att det gäller att vara väldigt envis. Och sen handlar det väldigt mycket bara göra film. Men att också titta på film och gärna se om filmer flera gånger. Sådana filmer man gillar och verkligen studera dem. Men också att verkligen göra film och sen inte bli ledsen och nedslagen när man tycker att det blir bara skit. Utan att man liksom... det tar tid att lära sig göra film. För det är så mycket, om man ska nu till exempel bli regissör. Det finns ju en massa andra roliga saker man kan göra inom film. Så är det väldigt många områden man... Man behöver inte kunna det, men man måste ändå veta lite om det och behärska det på något sätt. Eller? Nej, men att man bara jobbar och gör kortfilmer. Så kommer man att lyckas göra de filmen då. Ett till fråga, har du något nytt projekt på gång? Ja, jag håller på att jobba på ett projekt. Den där långfilmen jag skulle ha gjort i USA, den ska jag nu göra i Sverige. Och nu jobbar jag med samma manusförfattare som skrev manuset till I taket lyser stjärnorna. Och den filmen kommer bli förhoppningsvis väldigt sorglig och väldigt rolig också. Och det kommer handla om en familj. En mamma och pappa och två systrar och en mormor. Hej, du fick lite tidig information. Är det någon i publiken som har några frågor till Lisa? Du får ställa vilka frågor som helst. Jag ska passa på nu. Ni kan fråga sen där ute också, för en liten blyga. Ja. Ja, då tackar vi Lisa Sive för att hon kom hit idag. Vi vänder en varm applåd.